innan jag började på EFN så var jag rädd för Åsa Linderborg. Ja. Sen lärde jag känna henne. Ja, och nu är det ännu mer rädd. Det finns inget att vara rädd för. Men idag har jag relapsat. Ja, men jag är Åsa Linderborg idag. Ja. Ropen skalla, nannies åt alla, ledighetskommitténs makt är stor. Dessutom nazistpysslingar, Israel snusk och mycket, mycket mer i programmet som heter Mammons rike. The kingdom of Mammon, economics, pop culture, finance, Mammon's rika, inte la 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 la. Ja, välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Mammons rike, din kulturella snuttefilt i en allt mer skrämmande värld. Och bredvid mig så sitter i vanlig ordning Åsa Linderborg och Agri Ismail. Hej. Men ingen Fredrik Strage. Men vi ser inte som att vi har förlorat en Fredrik Strage utan snarare vunnit en Nanna Olas dotter Hallberg. Vad bra, Ja, för jag är här nu. du är en, Så det blir väldigt jobbigt. du är en annars. vinst. Hur känns det att vara en vinst? Det känns jättebra. Du har ju varit med i Mammons rike förut. Du är, vad ska man säga, radioprofil, dramatiker, författare. Hur tyckte du att det var sist du var här? Jättekul. Jag kommer hem och vill ha mer smak. Jag var så jag vill säga upp mig och få deras jobb. Här får man passa sig. Ja. Du får komma tillbaka en tredje gång. Gärna. Men du, senast du var med, då pratade vi om manifestation. Det här med att man ska liksom tänka sig Ja. rik. Jag tänker att nu har vi ett världsläge som är någon slags nästan en manlig krigisk manifestation. Det är ett gäng personer som sitter i Washington och liksom manifesterar ett krig. Men har de manifesterat eller har de bara Fattat beslut och gjort det? Alltså, i det här fallet tycker jag inte att de verkar ha tänt så mycket sage och bett lite flummiga böner. Utan det känns ju mer som de bara har velat något och handlat. Fast de ber ju till Gud. I Vita huset så ber de och tackar de Gud för det som de redan har tropat som segern över Iran. Återstår sant. att se. Det kanske är det som gjorde Susan. Det är bra att du sätter mig på plats där om att det här är ingen manifestation. Det här det är politik. Men jag kanske också för dåliga USA-politikkunskaper. Vem vet? Du åker ju långfärdsskridskor med Sara Stenholm. Då är man får man veta kvalificerad. ett och annat. Då får man veta ett och annat. Mammon's rika. I söndag så var det internationella kvinnodagen och affärspressen som 364 dagar om året mest skriver om pengar, priset på olja och män ägnade plötsligt spaltmeter efter spaltmeter åt att indignerat konstatera jämställdheten är usel i näringslivets toppskikt. 11% av börs-vd-arna är kvinnor och 10% av börsbolagen har en kvinnlig styrelseordförande. Åsa, inget nytt under solen, eller? Nej. Jämställdheten, den går på något sätt framåt överallt utom i näringslivets toppskikt. Ja, det stämmer väl. Alltså kvinnor avancerar som chefer i de här förlorarbranscherna. Medierna till exempel, eller myndigheter och sådär. Statlig verksamhet som inte gills längre. Men däremot där pengarna finns, där är det ju svårare. Är det så att männen, patriarkatet, vaktar pengarna, tror du? Ja, de vaktar ju pengarna mer än de vaktar kulturen i alla fall. För där har ju kvinnor verkligen avancerat. Ja, vi har lämnat Som är en walkover loserbransch. Ja. Men alltså, jag som gammal ekonomijournalist, jag har ju hört det här pratat om kvotering. Det har pratats om det i över 20 år. Är det dags nu? Men det verkar vara svårt att lansera. Jag tror snarare det som Åsa är inne på. Att om man istället bara sänker vd-lönen, då kommer kvinnorna komma. Alltså man har ju sett hur det gått för lärarna. Man sänkte lärarlönen. Alltså det är ett kvinnoyrke. Ja. Så sänkte man kulturarbetarnas jobb, löner, författarnas löner. Plötsligt är det bara kvinnor. Så att sänk vd-lönen så har vi löst det. Och, ja, det är bara frågan hur man gör det. För där går tendensen lite åt andra hållet. Men Agri, är det här verkligen något att uppröras över? Jag tänker att så här, företagens syfte, det är ju att tjäna pengar till aktieägarna. Och om nu företagen vill driva företag på ett gubbigt och föråldrat sätt, ja, men då kommer de konkurreras ut. Det här kommer liksom sanera sig själv. I goda tider så finns det ju en poäng i att vara så här, lite optimistisk och ha en kvinnlig vd, och det ser bra ut. Och sen så fort det blir ekonomisk kris så vill man tillbaka till det gamla goda mannen som bestämmer. Ja. Det är lite tvärtom. Alltså när i krisbranscher, då vågar inte männen ta ansvar, utan då är det kvinnorna som kliver fram och liksom
Bli partiledare får i Liberalerna. ansvar. De blir partiledare för Liberalerna. Ja, men så är det har man ju kommit fram till i näringslivet också, att det är kvinnorna, de får komma och städa upp och omorganisera, men de får inte tillräckligt med tid på sig att göra detta. Innan de ska ut igen. Exakt, innan man ersätter dem med en man. Ja. Sen vet jag inte hur stort problem det här är. Är det jättedåligt för feminister att det inte finns kvinnor på toppositioner inom kapitalet som tjänar jättemycket pengar? Ja. Agri, Bra. du ställer den frågan som jag själv hade velat ställa. Eller vad säger du, Nanna? Det är ju intressant Hur att stort se problem om är det det här? blir bättre för kvinnor i övrigt om kvinnor leder företagen. Ja. Men sen så är det ju, man kan ju säga att jämställdhet alltid är ett mål i sig. Och förrgår träffade jag Gunilla van Platen, känd entreprenör. Ja. Och hon berättade hur fruktansvärt det var för henne att komma in med 4 barn och direkt börja jobba igen, inte ha någon mammaledighet, och att det finns liksom ingen som helst respekt eller möjlighet helt enkelt för kvinnor inom näringslivet att göra karriär och ha barn. Så man fattar ju att det Blev du smittad av den här upprördheten? nej, det blev jag inte. Nej. Inte i själ och hjärta, men det är väl jobbigt att inte kunna ha barn och jobba. Men jag tycker det är 2 viktiga frågor här. Den ena är det en viktig feministisk fråga att vi får fler kvinnor som vd:ar? Jag skulle inte säga att det är prioriterat för mig i alla fall. Även om det finns naturligtvis symbolvärde i att det är så jämställt överallt som möjligt. Men den andra frågan är ju, kan man göra karriär och ha barn? Och då, där är jag lite hård här nu och pratar lite av egen erfarenhet som har arbetat bort mina barn. Hur menar du? Ja, men jag har haft barn som har väntat på att jag ska komma hem. Och komma hem. Och komma hem. Och jag har alltid haft en text som väntar på att bli skriven. Eller ett möte. Eller jag var kulturchef i många, många år. Det är inte ens att jämföra med att vara vd som är en extremt hög position. Varför har man barn om man inte vill umgås med dem? Är det inte en målkonflikt att göra superkarriär och ha barn? Som är olöslig. Är det statens uppgift att lösa det här? Eller får man prioritera själv? Men det är inte svårt när ena könet verkligen inte har några problem med det. Men alltså bara drabbar kvinnor då. Men är det inte för att dra en väldigt grov generalisering. Om en man är i de här positionerna så vill man ha en snygg kvinna som typ inte gör särskilt mycket. Hon får gärna ha en hobby, typ göra lite doftljus eller ha en Instagram eller någonting. Så länge hon är liksom snygg och ung. Medan en kvinna som når den positionen vill ju inte ha en kille som bara sitter hemma och gör ingenting. Och gör doftljus. Och gör doftljus. Man vill ju ha en man med makt. Alltså man vill ju ha någon som matchar en. Och då finns det ju ingen att ta hand om barnen. Där, tänker jag. Föregriper diskussionen lite. Vi ska borra mer i det där. Men vi ska konstatera att de skandinaviska länderna, de brukar ju ofta framhållas här som föredömen internationellt. Svenska, norska och danska familjer, de är dubbelarbetande i hög grad. Vi har har haft kvinnliga statsministrar, betald föräldraledighet och daghem åt alla. Men männen tjänar ju fortfarande betydligt mer och männen sitter alltjämt på makten och kapitalet. Och sen är det också så att de här skandinaviska länderna, vi har valt olika strategi. I Norge så har man infört kvotering. I Danmark har man satt upp som tydliga mål och rapporteringskrav på framförallt börsbolag för att de ska öka andelen kvinnliga befattningshavare. Men Sverige står här och stampar. Men jag tänker också, Åsa, är det så att kvinnorna i Sverige, vill de verkligen offra familjen för att åka privatjet och ha 340 resdagar om året? Men det verkar väl så. Ja. Alltså det är ju en prioritering man gör. Om man väljer att bli vd någonstans, så då blandar man in hela sin familj. Då sätter man också sitt föräldraskap på spel. För att det är mer än 8 timmars arbete om dagen. I alla fall så som vd-jobben verkar vara uppbyggda nu. Man kan ju börja där också. Vilka krav ska man ställa på en vd egentligen från början? Måste man resa så mycket? Måste man representera så mycket? Och så vidare. Ja. Omvärldens syn då? Jag tänker att en man som, om jag nu skulle prioritera bort mina barn och äta middag på jobbet och resa jättemycket, då skulle jag vara liksom på något sätt, då hade jag en norm att luta mig tillbaka. Men en kvinna som liksom väljer bort familjelivet och barnen, det blir skambelagt, eller?
Ja, Är det blir det nog. kvinnor som gör motsvarande saker konstiga? Ja, det ses det nog som. Men det kanske inte egentligen är lösningen att man borde ta bort skammen från kvinnor. Då, utan man borde lägga skammen på män. Alltså istället att det är alltid en tragedi att inte få vara med sina barn. Ett av de argument som har hörts i Sverige är att det är skamligt eller rent av stigmatiserat att ta hjälp. Fler kvinnor skulle göra chefskarriär och starta företag om de kunde ha en nanny som hämtade och lämnade på fritids, skjutsade till tennisträningen och läste läxor. Åsa, det är alltså du och alla dina vänstermuppar här. Ni tycker att det är skamligt att anlita nannies och då har jämställdheten blivit lidande i näringslivet. Skäms du inte? Jag skäms väldigt mycket, men inte det där. Alltså jag måste säga att jag ifrågasätter att det skulle vara ett tabu att ha en nanny. Om man läser Mikael Holmqvist som ju är professor i nationalekonomi på Stockholms universitet. Han har skrivit en bok om Djursholm. Där har ju med nannisar. Så att det är liksom, vem säger att det här är tabu? Jag tror att det är... Jag själv är nanny-certifierad. Är det så? Jag var ju då nanny som ung. Ja. Blev en nanny-certifierad då. I Sverige? I Sverige. Ja, men jag tror att det här är en myt. Jag tror det är en ideologisk myt bara. Ja, och med tanke på att storbolags-vd:ar tjänar så bra, de har ju dessutom råd med nannies. Ja. Ja, men det är inte skamligt med nannies. Snarare prestige skulle jag säga på Djursholm. Ja, alltså det beror ju på vilka kretsar man rör sig i. Det är väl som, det var någon vän som var hemma, och liksom föräldrarna var hemma hos dem och hans fru råkade nämna att de hade städhjälp en gång varannan vecka. Och föräldrarna, gamla vänster, liksom, de blev ju superarga på sonen för att han hade gjort detta. Medan i andra kretsar så skulle det vara hur naturligt som helst. Så jag tror att det är kulturellt. Men det känns också väldigt svenskt att så här, den svenska vänstern är emot städhjälp och nannies. Men så det ser det inte ut globalt. Jag kommer ihåg att jag var i ett kollektiv i LA och de hade städhjälp. Alltså att det känns som det inte alls var något problem för dem. Alltså jag kan starta Ådalskravaller när jag tänker på hur folk får skatterabatt för att inte städa själva. Men även här inom vänstern så alltså jag känner så många vänstermänniskor som har städhjälp och det var någonting som kom med flyktingströmmarna och då så säger man så här, men jag hjälper ju dem att få jobb och så här. Och så tyckte man att man gjorde en bra sak när man var för slö och städar själv. Det här är en annan diskussion. Jag tycker att vissa saker ska vara, jag gillar inte skam överhuvudtaget, men jag tycker att vissa saker ska ändå vara uppe för moraliska diskussioner hela tiden. Och det här är en sån fråga. Men Agri, vem städar hemma hos städerskan? Ja, men det gör hon väl själv? Ja, hon gör ju det. Som rörmokaren pular sina egna rör. Förmodligen, men det är inte så att hon får någon skatterabatt för att hon städar hemma hos sig själv. Nej, det är sant. Men Agri, du som har varit och jobbat i London, där till exempel så är det ju mycket mer accepterat att ta hjälp. Där finns det också fler kvinnor i finanssvängen än det finns i Stockholm. Ja, det finns det nog. Men det kanske inte bara beror på nannyfrågan. Förskolefrågan. Alltså du är ju redan van vid att behöva betala för väldigt mycket för att få en dräglig tillvaro om du har barn. Om du inte har barn heller för den delen. Så då är du tvungen att skaffa jobb som betalar bättre och bättre. Så det finns ju en drivkraft i samhället att få dig att tjäna mer pengar för att du måste betala för alla de här sakerna. Även om du inte har en nanny så måste du betala för förskola, en bra skola om du skickar dem till en privat grej och så vidare. Universitet. Ja, alltså barnomsorg i Storbritannien, det kan ju kosta så här mellan 15 och 30 000 kronor i månaden. Det är därför som mor- och farföräldrar tar hand om barn. Eller grannar eller väninnor som är oförsäkrade. Så att det finns ju jättestora problem med nanny-systemet. Man kan ju också tänka sig att många ur kanske den lägre medelklassen eller medelklassen där kvinnor tjänar mindre, att det nästan ingen idé för henne att gå till jobbet då. Exakt. Om det är så dyrt. Nej, men jag har en vän som är jurist som slutade jobba som jurist för att en heltidslön gick åt barnomsorgen. Så då stannade hon hemma med barnen. Hon tyckte att det var ett bättre sätt att spendera de pengarna. Liksom. Men det är någonting med sättet som jag träffade en vän som var så nöjd över att de betalade bara 10 000 kronor i månaden för förskola där. För att hon jobbade inom NHS som sjuksköterska. Vad är det för någonting? Det är deras
Landstinget. Ja, Ah, okej. Mm. Så National Health Service. Och om man gör det så får man det mycket billigare. Och då är det bara 10 000 kronor per månad. Och jag liksom rös inombords. Det här var ett bra deal de hade. Så ja, det är sånt som gör att det är mycket mera... Och det finns mycket högre löner i London också. Att söka sig till. Men målkonflikt, säger Åsa Linderborg. Jag har ju, tänker jag, en lösning på det här. För mig handlar det om mismatchning. Det är ett populärt uttryck i politikens värld. Och jag tänker att tjejerna från Handels, de ska inte gå på killar från Handels. De ska gå på killar från Södermalm eller Bagarmossen som kan vara hemma, ta hand om barnen, läsa läxor, baka surdeg. Där har man förutsättningar om man väljer den typen av män att göra karriär. Men som Agri sa, det går inte. Kvinnorna vägrar ju. De vägrar inte ha en soft Jag vill inte ha sådana plumputtar. Men då förordar jag någon form av kampanj signerad Svenskt Näringsliv. Välj en surdegsman, gör karriär. Ja, de kan recitera poesi åt dig på kvällen. Ja. Liksom. Det är fint. Exakt. Mammons Rika. När du har snickrat färdigt på ditt kulturella kapital är det dags för plånboksfrågorna också. Lyssna på oss i Fråga Magda. Mammons Rika. Så har vi kommit till Sveriges ekonomiska nationalsport, som det verkar. Urusla upphandlingar gjorda av statliga myndigheter. Skolverket är den senaste i raden att slösa en knapp miljard på, ingenting. 900 miljoner pungade man ut på ett nytt digitalt system för nationella prov. När man skriver nationella prov i skolan ska man alltså inte göra det med papper och penna utan digitalt. Men allting sköttes så oerhört dåligt att det bidde ingenting. Ett företag som deltog i den här upphandlingen och tjänade 22 miljoner, de valde faktiskt att hoppa av. De ville inte vara med längre för att upphandlingen var så urusel. Det här börjar bli tjatigt. Ja. När ska vi i Sverige lära oss någonting av detta? Jag tyckte det var roligt, utbildningsministern sa, fick frågan om det var pengar i sjön. Och då sa hon, nej, vi har lärt oss massa under tiden. Det var bra sagt. Det är ändå skola de sysslar med. Det är klart man ska lära sig något. Men Agri, du som ändå har haft insyn lite i den här branschen, den här världen. Hur är det möjligt? Hur kan det få fortsätta? Ja, så det är ju en intressant del i det hela hur de här upphandlingarna äger rum. Man vill ju först spara pengar och vill hitta en lösning som kan göra någonting automatiskt så att man inte bygger en speciallösning för det är dyrt och det kostar pengar. Så hittar man någon som säger att de kan göra det och så är man glad och så har man politiker som hela tiden ändrar åsikt och hela tiden ger nya bud. Och man bara, de här är bra, jag kan ge dem massa pengar, de kommer lösa problemet åt mig. Och sen inser man att nej, men det går ju inte. Jag behöver en specialbyggd lösning. Det är liksom... Men vem ska vi kasta i en mörk fängelsehåla här egentligen? Vem är det som bär ansvar? Jag läste precis en, tyckte jag, ganska gripande intervju i Dagens Nyheter med Skolverkets generaldirektör Marklund i efternamn. Jag minns inte vad han heter förnamn. Avgående dessutom. Ja, han fick bokstavligen magsår. Kärlen sprang läck. Och han säger det är inte synd om mig, men man förstod att det här var en väldigt, väldigt svår situation. Det så förstår man också hur många lärare som har varit engagerade i att det här ska bli av. Därför att det minskar den administrativa bördan att rätta de här proven. Det minskar också möjligheten att fuska. Och så att det här behövs. Det är bra på alla sätt. Det är bra på alla sätt. Men att det var mycket mer komplicerat än man kunde förstå. Så jag tycker lite synd om honom, även om han inte tycker att man ska göra det. Och det är väldigt lätt att bara kasta en enskild person framför bussen. När Vi ska inte skicka honom i en mörk fängelsehåla. Nej, men jag tycker det är lite för primitivt på något sätt. Det jag kan tycka är konstigt är att Sverige som är så i framkant när det gäller teknikutveckling, att vi inte har lyckats lösa det här. Men är det inte svårt när vi lägger ut sådana här uppdrag med känsliga personuppgifter på privata företag? Att det ofta läcker det är så enkelt krångel. kanske. Aha, det har inte jag fattat. Jag vet inte, jag bara Säkert. tänker att det känns Men det som finns väl ingen statlig myndighet som kan bygga ett nationellt prov digitalt? Man måste ju använda privata aktörer. hur svårt kan det vara? hur svårt kan det Anställ vara? en son som Men det gillar var- att det skriva undrar jag också. Det är dataspel. Kan det jättesvårt vara? när 150 000 gymnasieelever ska skriva ett prov exakt samtidigt. Då behöver det det vara det ett handlar riktigt om. bra system, Aha, läste jag mig till. okej. Jag tycker vi ska göra så att den som kan först hacka
skolministeriet som det heter ska få jobbet. Ja. De kan bygga. De kommer säkert lösa det. Det är ingen dum idé. De är en audition. Såg du företaget som vägrade vara med på upphandlingen? Absolut. Red Pill heter Ja. de. Ja. Red Pill. Varför döpa sitt namn till Red Pill? Jag fattar inte. Men jag tror att det är från filmen The Matrix. Jag tror också det, men det har ju fått lite andra konnotationer nu för tiden. Bra ämne till nästa vecka kanske. The artist formerly known as Fröken Snusk, sedermera Fröken, numera Felicia, hade knappt hunnit hissa sångfågeln och tömma skumpan innan hon började svinga mot Israel. Hon sa direkt efter segern, citat, jag åker och får väl se till att de inte vinner. Apropå kritiken mot att Israel fortfarande får ställa upp i tävlingen. Och Israel, de förstår i vanlig ordning inte överhuvudtaget varför man kritiserar dem som nation, utan svarar med att man planerar att anmäla Felicia till EBU. Åsa, ledande fråga, men vem tror du går vinnande ur det här bråket? Nej, men Israel vinner ju hela tiden jämt. Så att liksom, det var ganska Fast inte opinionen, va? Fråga. De har det tufft med Inte sin PR. opinionen. Nej, det tror jag inte. Jag är lite imponerad av... Alltså, jag måste säga att jag gillar ju namnet Fröken bättre än Felicia. Alltså, Fröken är ju så jävla coolt. Det är coolt. Fröken. Jag tycker att hon är så skönt avslappnad. Hon bara pratar från hjärtat. Eller hur? Jag tror hon pratar för väldigt många. Hon är inte rädd heller. Hon är på riktigt. Alltså, hon är på riktigt. Alltså, hur vana är vi med den sortens människor i offentligheten? Det finns också ett klipp som cirkulerar när hon besökte Jeanette Söderholms podd Gott snack för 3 år sedan. Och fick frågan vad hon tyckte om situationen på Gazaremsan. Och hon sa så, vad fan är det? Och så skrattade de har ganska oskön faktiskt reaktion på det. Att de skrattar och liksom fördummar henne lite. Vad tycker du om det som händer på Gazaremsan just nu? Vad fan är det? Gazaremsan? Ja. Du 2-3 gissningar. Känner du till Israel och Palestina-konflikten? Nej. Alltså jag har noll koll. Jag har bara koll på mina egna låtar. Jag märker att jag har inte koll på någonting. Nej, inte jättemycket. Men sen så tycker jag att det var ganska, trots den reaktionen, så har hon då passat på att lära sig jättemycket och komma ut på andra sidan som en opinionsbildare i princip. Det tycker jag är ganska roligt, inspirerande. Hur man kan ta och inte veta något för 3 år sedan och sen dyka upp. Och jag tänker att hon är ganska härdad också. Har man jobbat med Rasmus Gotzi, då är väl en dispyt med Israel en rena rama barnleken. Ja. Veckans nyord är tveklöst nazistpyssling. För 3 år sedan så uttalade Jonathan Unge ordet i podden Unge Meyers lidanden. Vem det var som ansågs vara både nazist och pyssling sades aldrig rätt ut. Men den som tog åt sig, det var högerradikalen och youtubern Nick Alinia. Han valde att anmäla Bianca Meijer för förtal. Och Alinia, han tänkte nog att han kunde slå mynt av det här till en rättslig seger. Han startade något som hette Förtalsombudsmannen som då skulle systematiskt anmäla alla som pratade skit om SD och liktänkande. Men nu blev det inte så här, Åsa. Han fick stryk i rätten. Har du följt det här målet? Är det intressant liksom, ur någon slags demokratiskt och yttrandefrihetsperspektiv? Ja, det är jag är ju yttrandefrihetsfundamentalist och jag tycker man ska få säga i stort sett nästan allt. Så jag tycker det är intressant principiellt överhuvudtaget. Den här typen av civilrättsliga mål är ju spännande med. Varför frågar dig då? Alltså, eftersom att det var Bianca Meijer som blev åtalad, trots att det var Jonathan Unge som sa det. Ja, varför blev det så? Jo, jag tror för att det var hon som stod som ansvarig utgivare för podden. Så var det. Och det spelar ingen roll om det är han eller hon som säger det. Men jag har varit mer intresserad ändå av den här förtalsombudsmannen. Vad heter han? Tappar bort namnet. Vad är han heter? Han heter Christian Pettersson heter han. Och som ju ger sig ut för att vara journalist och så vidare, men som har satt i system att jaga folk då. Apropå det att högern aspirerar på att vara väldigt mycket för yttrandefrihet och så där. Den fråga som jag tycker att vänstern har glömt bort, så har ju högern liksom kunnat göra den till sin. Men har inte det nu börjar det vända. Ja, nu har det vänt. Nu har det vänt. Jag står kvar, det har jag gjort hela tiden.
Men är det inte lite att inflatera ordet nazist? Man kopplar ihop det här med pyssling och tomte. Det är en deflation, va? Ja, inte en inflation. ja, nej men alltså att man urvattnar begreppet jag nazist. fattar. Okej, att pyssling är för gulligt för att kopplas Ja, till eller det. också att det är skillnad på nazister och rasister pysslingar. och högerextremister. Jo, det är faktiskt det. Jag tycker du har en väldig poäng här. Men hur kul hade högerextremistpyssling var? Här måste vi ta satiren i handen. Det är mycket roligare med nazistpyssling. Satiren går ändå före sakligheten. Jag tycker alltid att humor går först. Jag vet ju själv hur det är att få en etikett på sig som man verkligen känner att det här är inte jag. Ja, det är ju väldigt, väldigt obehagligt. Så jag ska inte säga att man inte har skäl att reagera. Men om det hade varit en väldigt rolig epitet. Även om du inte men hade då blir det ju ännu jobbigare. Frågan är vad han är mest upprörd över, Nick Alinea. Är det pyssling eller är det nazist? Det kan nog bara han svara på. Det kan bara han svara på. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Det är mars. Det är barmark, islossning och fågelkvitter i all ära. Men det tydligaste vårtecknet, det är väl ändå det här mejlet som kommer från HR-avdelningen där du uppmanas att inkomma med din semesteransökan. Åtminstone för oss som jobbar på lite större arbetsplatser. Nanna, jag tittar osökt på dig. Ja. Har du planerat semestern, köpt Vad kul att du biljetter frågar. och bokat boende? Absolut inte, för Nej. att jag har en tradition av att aldrig planera någon semester någonsin, utan den kommer som en överraskning. Jag har liksom haft verkligen varje år när jag hämtat på dagis en speciell dag så kommer fröknarna fram sig så här: kommer du ihåg att idag du har anmält semester? Eller liksom. Och det kommer alltid som en chock varje gång. Och sen så blir jag ofta på gott humör. För det betyder ju att även jag måste ha semester. Men det är alltid lite roddigt då. De där första timmarna innan man har vant sig. Så nej, jag kommer inte göra ett undantag även i år. Jag kommer ta det som en överraskning. När fritids är stängt. Men är det rimligt att vi ska börja planera vårt liv redan nu i mars, Åsa? Alltså en gång hade jag arbetsgivaransvar och då tyckte jag att det var ganska rimligt. Men som anställd så tycker jag inte det. Eller bara människa så tycker jag inte det. Framförallt så kan man ju märka på de som är skilda och kan ha lite knepig relation till sitt ex. Att redan i mars börja dra igång den här surdegen om hur man ska dela upp semestern och ungarna. Alltså det är så tunga grejer. Så det där förstår jag att folk liksom inte vill bli påminna om. Och sen kan deras nya partner också vara frånskild. Så att de har en helt annan grej. Så att logistiken i en svensk familj som går på semester. Jag kan allt om det där. Jag kan allt om det där. Det är fruktansvärt. Ja, det är som ett dominospel. Eller någon sa att det är någon sån här fjäril som slår med vingar och det får liksom effekter på andra sidan jordklotet. Lite så känns det att planera semester i en bonusfamilj. Åh, vad det är synd om oss. Därför man aldrig ska planera. Så har man inte det problemet. Nej, försök säga det till ditt ex och ditt ex nya familj. Och deras ex. Var ska man då åka i sommar? Östra delarna av världen, de är stängda på grund av krig i Mellanöstern och Ukraina. Spanien, de vill inte ha oss som turister. Och USA då? Ja, dit är man bara välkommen om man är lång och blond. Jag gav mig ut på stan för att fråga svenska folket var man får och inte får resa i sommar. Ja, det är semester i luften. Och svenskarna har några semesterplaner redan nu. Vi ska kolla. Det är mars. Har du gjort dina semesterplaner? Ja, det har jag. Blir det Dubai som vanligt? Nej, det blir Samos. Är det viktigt för dig att Grekland är en demokrati? Det är inte jätteviktigt för mig, nej. Viktiga är att tzatziki smakar bra och att vattnet är någorlunda varmt. Ja. Politik, etik, moral och sånt där när man väljer semesterdestination, är det viktigt? Inte jätteviktigt. Ett land som där man förtrycker kvinnor då, kan man åka dit på semester? Jag har inte gjort det och jag kommer nog inte göra det. Då har du ju en moral. Ja, men kanske någonstans här inne finns det väl. Kan man åka till diktaturer utan vidare? Inte utan vidare, man kan definitivt åka till diktaturer. Har du någon favoritdiktatur att semestra i?
Nej, jag kan inte påstå att jag har semestrat det där, men jag tycker ju faktiskt att Kina är ett häftigt land att resa till. Skulle jag åka till Iran? Men nej, jag skulle inte åka till Iran. Men Dubai, det är ändå trevligt att semestra i Dubai. Not my cup of tea, nej. Varför inte då? Nej, men jag gillar det inte riktigt. Jag tycker om ursprunglig kultur och lite sådär. Det här är ganska stort och uppsmält och massturism och hela världen. Och det bygger ju på olja och jag försöker undvika det. Särskilt i dessa tider, faktiskt. Men du, kan man åka till en diktatur ändå på semester? Det gör jag faktiskt inte. Jag håller mig nog, jag tänker mycket på det. Det ska vara högt Freedom House Index och Gini score och distribution of wealth och allt det. Jag tänker på allt sånt, faktiskt. Vet du vad, jag har kommit precis för en liten stund sedan från ett land, jag vill inte säga namnet på det, där precis jag trodde att jag skulle njuta av vädret som var ju varmt och gott och maten, men det var ett krig dagen på, så vi visste inte hur skulle vi kunna bara fly därifrån. Så jag är så lycklig lottad att jag bor ju här och jag kommer välja noggrant mina semester var jag ska till. Där finns det rättigheter och finns det bekvämheter och finns det liksom lagordning, om man säger så. Så nästa år blir det Norge? Varför inte? Ja, man ska välja sina resmål noga. Gör ni det? Jag var precis på besök i en form av diktatur, kanske. Eller diktatur, men Thailand. Du har varit i Thailand? Ja, men det är en militärdiktatur. Absolut, med krig. Men min son har påbrå därifrån, så vi vill gärna åka dit ändå. Ja. Men då är det absolut ursäktat. Jag vill se hela världen. Alltså nu när det här kriget rasar i Iran så är jag ju ledsen att jag aldrig har varit i Iran. Jag har aldrig sett Teheran. Och jag skulle vilja göra det för att lite bättre förstå. Och man förstår bättre om man har varit på plats. Så Iran har varit en diktatur i hela mitt liv. Och jag tycker ju att man ska uppleva saker och ting för att kunna se bättre. Men däremot så avstår jag från att åka till Moskva som en stad som jag älskar mer än livet själv. Därför att jag vill protestera mot det här kriget. Men då har jag ändå sett den stan och jag vet hur ryssar är. Jag ansökte om visum till Nordkorea några år. Jag fick det aldrig. Men jag hade gärna åkt dit. Vad hade du gjort där? Det som de tillåter. Titta åt det här hållet. Ja, men visst vill man veta. Man vill veta. Man vill se. Men är det inte så att det har varit ganska högt tonläge här just i fallet Dubai och man har pekat finger åt E-Type och Dr. Alban. Just för att liksom Dubai är en diktatur där man förtrycker kvinnor och utländska gästarbetare. Men du försöker nyansera det här. Ja, jag är ambivalent. Alltså, jag tycker ju till exempel att det var helt rätt att bojkotta Sydafrika. Och jag tyckte på 70-talet, alltså tänk att på 70-talet så var det flera länder i Europa som var diktaturer, Portugal, Spanien, Grekland. Och då tyckte jag att det var viktigt som barn liksom att man inte skulle åka dit och så. Samtidigt så inte bara för att jag är journalist utan för att jag är människa så vill jag ju också se världen och förstå mer. Man är till exempel glad för Kärlek i Europa, Birgitta Stenberg. Hon var väl då i Spanien? Ja, till exempel. Jag var i Istanbul ganska nyligen, eller för ett par år sedan. Och då var det valrörelse där. Jag förstod massor. Men den här turismen, kan den bidra till att liberalisera och demokratisera de här länderna som är resmål då? Blir Thailand mer demokratiskt ju mer västerlänningar som kommer? Det är väl tvärtom skulle jag säga. Det är väl, USA har väl kört med den vad gäller Kina i 30 år nu. Det har inte funkat. Vi säljer dem lite hamburgare så kommer de lösa sig. Nej, men det gör ju inte det, jag tror som Åsa. Det förstärker ju. Och många av de här staterna har ju byggt sin industri på turism. Så det förstärker ju bara den rådande ordningen. Jag säger inte att det inte är ett problem. Det är det. Jag valde bort vissa resmål under min smekmånad som var den sista gången jag hade en riktig semester. Det var en stund sedan. Det är kul att du öppnar upp om dina resplaner här. För att man ska ju ofta skämmas för att man åker till Dubai. Men du har ju faktiskt bott där och arbetat. Du borde ju skämmas mest av alla. Man betalar ju inte skatt där, så mina pengar gick med chefs dubbelt. Jaha, man betalar inte skatt. Nej. Men skäms du så här i efterhand? Skäms är väl för starkt ord. Alltså, är jag glad över att jag medverkade till exploateringen av människor? Absolut inte, såklart. Men du skrev till exempel en fantastisk bok. Jag skulle säga att vi andra är ju glada. Ja, men alltså jag tror att det var viktigt för mig att se det.
Så det blir ju dubbelt. Jag tror ju att för att få veta saker om världen så måste man se världen ur dess icke-trevliga sidor. Vi kanske borde åka till USA på semester i sommar. Men dit får inte jag åka nu till exempel. Varför? Nej. För att du är kurd? För att jag har haft lite problem att åka dit även innan. Och nu... Jag kan inte åka dit med ett ESTA till exempel för att jag har varit i Irak, Iran och Syrien och alla de länderna som står. Jag skulle gärna åka till USA. Nu. Jag älskar USA. Jag skulle jättegärna åka dit på en gång. Nanna, du och jag som är långa och blonda, vi skulle ju komma in direkt. Ja, det får vi hoppas. Ja. Vi skulle göra kaos. Vad ska vi göra? Har du några planer för oss? Amerikanska södern vill jag åka till. Som är liksom delar av det. Muggigt och rasistiskt. Men också fascinerande och vackert, tror jag. Jag vill absolut se det där. Bra mat, ja. Apropå semesterresor så kan man skapa debatt. Podden Podcast But Outside träffade för några år sedan på en man, med något annorlunda sätt att välja resmål. Vi ska titta på vad han hade att säga. And one of the things I like to do is, titta på det. I mean, it sounds kind of macabre, but I like to go to visit a country after a terrorist attack. Just think about it. After a terrorist attack, the horse already left the barn. So it's cheap and it's cheap. Okay, I'll give you an example. I was in Istanbul after they had that bombing at the airport, right? Yeah. Jesus. And there was a bus. There's 50 people, supposed to be 50 people. How many people do you think were on the bus? 2. 1. You. So I got the whole tour. And they're like, why are you on the bus? I say, they're a $300 hotel for $30. You get really good deal, and the security is fantastic. Han är rationell. Han fortsätter i det här klippet att prata om hur han åkte till Peru veckan efter en jordbävning. Det var jättebra priser på hotell och inget trängsel på turistmålen överhuvudtaget. Men det är kul att man att det är säkert också. Ja. Tydligen så är det som när det precis skett en flygkrasch så är det flygbolaget säkrast. För det är ju då de tar tag i all säkerhet som mest. Så han kanske följer den principen. Åka Finland eller åka båt efter Estonia till exempel har ju varit ganska säkert. Opportunistiskt förhållningssätt. Kommer ni ta efter det här? Jag har ju gjort det av slump ibland. Jag var i Belgien efter att de hade sin stora terrorattack varit 10 år sedan nu på flygplatsen. Och det som var intressant då var att de hade byggt, det var precis som i Irak, de här liksom, platserna innan man kommer in i flygplatsen där bilarna var tvungna att stanna och det. Och det var, för mig så var det intressant att se hur liksom krigets arkitektur tar sig tillbaka till Europa när sånt här sker här. Jag skulle kanske inte leta ut det med liksom avsiktligt. Men man ser ju intressanta saker om man reser så. Det tror jag. Verkligen. Gränsen mellan galenskap och genialitet, den är hårtunn och mellan en bra deal och en fruktansvärd deal, det kan också vara tunn. Framförallt låter han som en frilansjournalist. Det är så man får jobba. Man får åka dit där det är hem. Och så får man se om man kan koka ihop för reportage. Ja, det är bra. Och omskola sig. Så har ett jobb också. Det är kanske en alternativ karriärväg för den här mannen. Shop och Sally, bing, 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 bing. Vi har nu kommit fram till det avslutande kapitel i Mammons rike som vi kallar för köp eller sälj. Jag tänker att vi börjar med Nanna. Ja. Har du en köp eller säljrekommendation? Verkligen, jag har en köprekommendation. För jag vill nämligen köpa Nepals nya premiärminister, Blendra Shah, hoppas jag att han heter. Vad är det som är så bra med honom? Nej, men dels så är han världens yngsta ledare. Han är född 91, tror jag. Ja. Och har då slagit den förra Burkina Fasos Ibrahim Traoré som var född typ 88 eller 89 med några år. Men sen så är han, jag tror att han är lite av en nepalesisk Zoran Mandami, för han har också varit borgmästare i Kathmandu och han är såklart rappare. Han gör det som kallas nephop, som är någon form av nepalesisk hiphop. Och nu har han då omskolat sig och blivit politiker. Och det jag gillar med det är att det är en värld, vi lever i en värld just nu där gamla män styr världen. Alltså 9 av de mest befolkrikaste länderna
styrs av män över 70. Alltså det är så 40-talister och tidiga 50-talister som styr världen. Och jag tycker de fattar beslut därefter att gamla män skickar unga män i döden i krig istället för att tänka på framtida generationer. Så tänker de på sitt legacy och hur de ska skriva sin historieböckerna. Och jag hoppas, men det vet man ju aldrig, att en ung premiärminister ska fatta beslut för unga. Och i Nepal så har ju verkligen hela deras revolution där och har ju varit liksom väldigt TikTok-ifierad. Det är ett land där det svänger väldigt fort överhuvudtaget. Man har varit med om otroligt mycket på 100 år. De hade omval på Discord till exempel, som är den här spelchatt-grejen. Hoppas jag att jag har fått rätt nu, så dåligt på. Det är i Nepal det händer alltså. Jag tror det. Jag vill ett tag hade de ju en regering med bara kvinnor. Det är inte så många år sedan. Ja. Vi köper det rakt av. Åsa, köp eller sälj för dig då? Nej, men jag köper svensk drama. Nej, det gör jag inte alls. Nähä. Men jag köper en dramaserie. Nämligen Hundarna, som går på SVT med en manusidé av Jens Lapidus. Det är fruktansvärt bra. Jag brukar ju aldrig gilla svensk drama då. Men det är väldigt intelligent manus. Bra dialog. Handlar om trovärdiga figurer på ett advokatkontor. Och hur svårt det är att vara människa överhuvudtaget. Och det här med juridik och så. Karriär, alltihopa. Det är väldigt, väldigt, väldigt bra. Bra skådespeleri. Så det här kan jag rekommendera alla. Hur är hörbarheten? Hörbarheten är excellent. Nej, då kommer jag inte se det. Jag vill bara se SVT-serier där man inte hör vad de säger. När man sluddrar. Det är så bra. Det är så bra skådespeleri då. Jag är så glad att det här dispensrealistiska sluddret är på väg att fasas ut ur svensk teaterkonst. Ismail, vad säger du då? Blir det köp eller sälj för dig den här? Sälj. Jag säljer René Redzepi. Ja, precis. Nomas tidigare kock. Som nu har fått lämna för att det har kommit en massa skandaler om hur han behandlade sina anställda. Och jag säljer det för att det är så trött. Alltså, om man befinner sig inom ett yrke där man inte kan, jag vet inte, koka ett ägg utan att behandla sina medarbetare illa, då kanske man har fel jobb. Det här med att kockar måste vara vidriga mot sina anställda för att det är det de ska vara. Alltså det är så ute. Det är så 90-tal. Det är väldigt gammaldags. Ja. Jag tänker, vi hade Tore Wretman i Sverige som ju moderniserade den svenska krogmiljön. Han avskydde ju den här penalismen. Jag tror att det har betytt ganska mycket. Och sen kom ju det här Guide Michelin-helvetet. Och då blir det ju liksom högre krav igen. Det var ju någon fransk kock som tog livet av sig för att det ryktades att han tappade sin tredje stjärna. Ja. Han gjorde inte ens det till slut. Han tog livet av sig innan han fick veta det. Men du säljer René Redzepi alltså. Ja, och hela liksom arga kockgrejer. Du kanske säljer även Franzén. Ja, även om han... Han ska också vara en väldigt hård chef. Ja, men han krävde inte att Zen i Dubai, eller FZN heter den väl, den i Dubai, som har 3 stjärnor, att den skulle öppna mitt i kriget. Han bara, det är lugnt. Det är stort av honom. Stort av honom ändå. Så kanske en liten svag köp på honom. Ja. Nej. Hörrni, tack för att ni tittade. Tack Nanna Olasdotter Hallberg för att du var här. Åsa och Agri, ni är tillbaka igen om en vecka. Och det är ni också som tittar. Hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.